Gustav Svensson tillbaka på Kamratgården efter lite landslagsutflykt. Hur var det? Jätteroligt, verkligen. Var inte alls förberedd eller på att jag skulle få med och verkligen inte att jag skulle få spela. Så att det var jätteroligt. Det blev ganska mycket speltid trots allt, antar jag, mot vad du hade förväntat innan. Ja, absolut. Jag hade hoppats att få några minuter med tanke på att man ändå var där. Och sen få spela så många. Så det var verkligen... det var jätteroligt att få känna på det, och även om Moldavien kanske inte är det absolut bästa motståndet, så det är kul att få spela. Men att ändå bli kallad, det betyder ju att det gått bra här i Blåvitt. Ja, det betyder att man gör någonting bra i alla fall. Så att det här är ju en blodad tand att man ska fortsätta och jobba ännu hårdare och bara bli ännu bättre. Gick det något snack efteråt bland grabbarna, vilka man gärna möter i en playoff? Nej, det var inte riktigt klart då heller. Vilka det kunde bli. Så att här är vi lite roligare för att här är många danskar och kul att få möta Danmark till exempel. Det blir ju roligt hets då. Det blir ju det, som sagt. Nu är det Djurgården på måndag. Avslutning nu 3 veckor här. Hur ser du på avslutningen? Jätteroligt. Det är slutspel. Egentligen vinna eller försvinna matcher. Så att det är jätteroligt. Det är nu det gäller att kliva fram och visa att man klarar av den press som ställs. Det står mycket på spel och det vet vi spelarna om och ledarna och alla som är runt klubben. Så det är bara jätteroligt. Det är såna här matcher som man verkligen vill spela. Vi har lett serien väldigt länge. Nu är det Norrköping som leder. Nu är det vi som är lite bakom och jagar. Hur är det läget? Men det är väl klart att nu är vi jagande. Men så som vi har sagt under hela säsongen, att det viktigaste är inte att leda serien. Det viktigaste är att vinna serien. Så att det är efter sista matchen mot Kalmar, det är då vi ska leda.